Ska du ha en blios? Nej. Gylfens land. Här kan allting hända. Här har ingenting någon förklaring. Häng med! Gylfens land. Är vissa träd blåa, men vissa träd har även en mun. Här i Gylfens land finns det mycket märkliga djur. Här i Gylfens land smakar allt gräs senap. Ett praktexemplar. Senap. Löv. Senap. Träd. Smakar också senap. Det här. Jag vet inte ens vad det här är, men smakar senap också. Smakar också senap! Allting här smakar senap! Allt smakar senap! Allting här smakar senap! Och jag kan förvandla mig till ett par jeans. Det kanske verkar vara ganska roligt och kul här i Gylfens land. Men så är det faktiskt inte. Det finns också onda människor. Bland annat en man vid namn Paraply. Som går runt med ett paraply och sprutar vatten på folk. Och nu måste jag stoppa paraply.
Ha ha.